spana för alltså. Ja, även när jag hoppar upp igen. Sorry. Bara berätta för mig vad du tappar. Vad gör han? Vänta. Ja, vi fixar det sen. Yes. User left your channel. Jag sa det att han skulle komma in på T, så han gjorde bort. Han satte mig i en sten. Han bara, jag släpper det här, så ingen ser det, så bara boom, sprängs ju. Okej. Okay. Vad gjorde PRO där? Han vägrar göra som jag sa. Han bara vänta lite. Ska ligga och kolla efter mig hela tiden vart jag var. Polisen är där nu också. Många poliser. Det var nog det de var på direkt, polisen tror jag. Gittligen. Jag skulle säga att jag dog, jag flög upp i luften, alltså 50 meter. De åker skitmånga... Nu krigar de. Men så dör min bil. Jag hjälper snuten och så dör min bil. Gittler dog. Han sålde den. Fy fan vilken jävla råtta. Va? Hannan? Ja. User joined your channel.